Hej, välkomna tillbaka till King's Quest 2, Romancing the Stones. Jag heter Helbo och vi är på jakt efter en liten tiara, eller en stor, jag vet inte riktigt storleken på den, men det spelar ingen roll. Vi har pratat lite med greven här som har fått tillbaka till sin fru och vi lär nog inte skulle gå ner i källaren igen. Ska vi se om vi har något intressant nytt här. Vi fick ju en skinka eller vad det var. The smoked ham has a wonderful savory smell. It's hard to resist tasting it. It looks as though someone has taken a bite out of it. Det är möjligt. Kan vi äta den kanske? The ham feels succulent and tender. Vi hade en spade The också. shovel has a wooden handle with a thick metal spade on the end. Ja, jag förmodar att vi eventuellt ska gräva upp någonting i trädgården och lite grann kanske i biblioteket. Tror vi att det kan finnas någonting. Jag vill faktiskt in och spekulera lite om det. Och jag vet faktiskt inte riktigt hur nära slutet vi är här. Vi har dock... Oj! You see a young woman sitting on the dusty floor. She has a book in her lap entitled Little Red Riding Hood. I wish I could read this story. All the pretty words. Whatever do they say? The pictures look interesting, but what is this book about? I wish I could read this story. All the pretty words. Whatever do they say? The pictures look interesting, but what is this Kommer hon book bara about? repetera det hon säger eller är det... I wish I could read this story. Okej. All the A young pretty woman words. sits on the dusty floor. She is reading, or trying to read, a book entitled Little Red Riding Hood. Aside from The book tells the story of a young girl who met a wolf in the forest. the young woman's head snaps up, her black eyes drill into your own. You gasp as you realize you are looking at yet another vampire. Just how many has the count made tonight? The young woman's lips transform from hungry to, fortunately, pleasant recognition. Är det Gollum? So you are the guest of my grandfather's house. I was hoping I would meet you again. The woman is Yeah, I don't startlingly know. beautiful, but in an eerie, unnatural way. You find yourself unable to speak for a moment. She does look somewhat familiar, but from where? Oh, my handsome gentleman does not recognize me? Should I? You remember the basket, the soup? With a start, you recognize the young woman. She's grown and matured considerably since you last saw her. The little girl, Possum, has been transformed completely into this. She has traded her small ruby cloak for a dazzling satin robe of the same color. Are you unhappy with my appearance? No, it's just that you have me at a disadvantage. I do not know your real name. Anastasia. A beautiful name. Yes, 'twas one of the few things my parents left me before they died. They're probably buried somewhere on this island, as a matter of fact. What do you seek here? You explain your so far unsuccessful attempt to locate the tiara. The young woman looks thoughtful for a moment, then suddenly snaps her fingers. A discarded pile of books shift aside from the floor, and a single black book is revealed underneath. She appraises the black book with indignant incomprehension, then holds it out towards you. You take the book from Anastasia's hand. I do not suppose that has anything to do with it, but it must be about something important. Okej. Det var ju ganska tur att jag gick in i biblioteket igen. Jag trodde att den här bokhyllan skulle gå och flytta. Jag vet inte om det känns som det var några gångjärn och sånt. Förmodligen inte, men det var tur vi gick in och fick prata med Gollum som jag kallade Possum, som nu heter Anastasia. Och vi fick en bok av henne här tydligen. Det var väl snällt. Frågan är vad det är för bok. This black book is entitled Sleepy Hollow. All right. It feels lighter than its size would suggest. Nu är detta kanske en sån situation där man ska kunna sina sagor igen för att lösa någonting. Jag vet inte riktigt.
You open the book and are surprised to discover not pages, but a hollowed-out section in which sits a silver key. The key's handle resembles the shape of a sleeping child. There also appears to be something written on the back cover of the book. Okej. Jäklar vad grejer. Kan vi läsa mer på den då? In the hollow, you can see that the inside back cover has been written on. Some words have been scrawled onto the paper. They are faded, but still mostly legible. If treasure you seek, dear my heart, tales of fiction is where you must start. Find first the beauty with stepsisters too, then visit the huts that the big bad wolf blew. The girl with no flock will usher your way to the little old man who spins gold out of hay. Those two star-crossed lovers shall be your last guide. They'll lead you to riches that pirates did hide. What you earnestly seek shall now truly be yours. Though get it part wrong and you'll be greeted by Mars. Okej, är detta någon slags ledtråd hur jag ska gå? Det här känns som en hint tillbaka till första spelet. Who spins gold out of hay. Det känns som det var... Hade vi inte någon som styrde det? Han som heter typ Rumpelstiltskin. Men så ska vi säga här. Tales of fiction is where you must start. Yes. Och det är ju typ här inne där vi är kanske. First find the beauty with stepsisters too. Ja, det vet jag inte vem det är. Then visit the huts that... men okej, vi kanske ska leta upp böcker i bokhyllorna. Så typ Cinderella. Sen Big Bad... Eller vad heter de? Tre små grisarna. The girl with no flock will usher your way. Ja, vem fan är det? A little old man who spins... Okej, ja, vi får se. The writing scrawled on the back cover reads, If treasure you seek, dear to my heart. Okej, jag kunde gjort så också. Jag visste inte att han skulle läsa det. Ja, då hade jag sluppit läsa det, men okej. It is a collection of literature dealing with the... This would appear to be the classic fiction section. Ja, kan vi kanske hitta böcker här då? Kanske. Det verkar ju så. Jäklar. Okej. Det känns som det är lite... vad heter han? Shakespeare här uppe i alla fall. Har vi något annat sen? Ja. Tom Thumb. Det här var lite märkligt av momentet. Sitta och pixelhunta efter böcker. Jag har redan glömt vilken vi skulle börja med. Var det Cinderella var det, va? Vi ser om vi kan hitta det. Jag kommer inte veta exakt alla. Hansel och Gretel är något du känner igen i alla fall. Fox and the Cat. Rumpelstiltskin, ja. Fan, här är vissa grejer jag känner igen från The Wolf Among Us också. Till exempel Tweedledee and Tweedledum. Det är ingenting jag känner igen från min barndom. Och jag vet inte om det är någonting vi kanske inte har i Sverige. Eller om det har en svensk översättning som jag känner bättre till. Cinderella, yes. Cinderella. Okej, men om vi plockar upp den då. Ja, okej, det är något slags kodlås. Ja, då måste vi ju helt enkelt... Jag får nu fan skriva ner det här, annars kommer vi ju aldrig komma ihåg det. Om vi har en penna, så där någonting. In the hollow you can see... Yes. The writing scrawled on the back cover reads, Se om vi kan If resonera här. treasure you seek, dear to my heart, tales Cinderella. of fiction is where you must start. Find first the beauty with stepsisters too, then visit the huts that the big bad wolf Tre blew. grisar. The girl with no flock will usher your way
to the little old man who spins gold out of hay. Those two star-crossed lovers shall be your last guide. They'll lead you to riches that pirates did hide. What you earnestly seek shall now truly be yours, though get it Jag har lite svårt att fokusera samtidigt som man läste där. Jag hängde med en stund, men sen blev det bara jobbigt. Jag stannar ner på den första skärmen så kan vi resonera. Yes. First the beauty with stepsisters 2. Det måste vara Cinderella. Sen Then visit the huts that the big bad wolf blew. Det är ju de 3 små grisarna. Jag vet inte riktigt vad den heter, men det lär väl märka. Sen The girl with no flock will usher your way. Jag vet inte riktigt om... Ja, vi får se om det är någonting som verkar passa in där. To the little old man who spins gold out of hay. Det måste vara Rumpelstiltskin. Det är jag ganska övertygad om. Those two star-crossed lovers shall be your last guide. Jag tror inte denna är en ledtråd. Den nämner nu bara de 2 tidigare raderna. The girl with no flock. Ja, vi får se vad det kan vara. Jag tror jag har de andra. Jag tror bara det är 4 stycken vi ska ta. Vi hade den ena där i alla fall. Och då skulle jag läsa efter de 3 små grisarna. Jag tror inte vi hade den där på den raden. This little piggy. Nej, det är inte den. Three blind mice. Ge mig grisar. She sells seashells at the seashore. 3 little kittens, inte riktigt. 3 little pigs vill vi ha. Humpty Dumpty, Betty Booter, Goosey, Gobbler. Nej, det här var ett väldigt, väldigt märkligt pussel måste jag säga. Flying Pig, vi börjar närma oss grisar. Pata Cake, Beauty and the Beast. Star-crossed lovers. Kan det kanske vara en nummer 5? Kanske. Jag skriver den som en parentes här. Om där skulle vara en till, vi får se. Jag hoppas att alla böckerna är i den bokhyllan i alla fall. De borde väl vara det, känns det som. Jag förmodar att detta är riktiga sagor allihopa. Det är inte många jag känner igen kan jag säga. She'll be coming around the mountain. Ja, och sen att jag måste gå igenom allihopa igen för att hitta 3 små grisarna. Det är säkert någon av er som har sett den också har ledat förbi. The 3 little pigs, den tar vi. Sen sa vi flock will usher. Vem fan kan det vara? Ja, det är ingenting som säger man. Jag vet egentligen inte vad de syftar med på flock, så jag måste snabbt kolla upp här. Ska se om jag kan göra det samtidigt som jag underhåller er på ett smidigt sätt. The girl with no flock will usher your way. Ja, okej, jag tog en liten paus där. Nej, flock, det är ju alltså som flock på svenska också. Jag trodde kanske det hade någon annan betydelse, för det var det jag trodde, men... ja, vem kan det vara? Det här känns som att detta bara är... Jag tror inte man ska kunna sin Shakespeare för att Rapunzel... Hon var förvisso ensam. Men... The girl with no flock. Frog Prince. Jag tänker ge detta en chans i alla fall utan att försöka kolla någon walkthrough. Vi kanske kan komma på det. Men det här kan vara sjukt svårt i och med att det är jättemånga alternativ att klicka på. Men det kanske är någon bok som sticker ut av sig själv och säger att... alltså att inte att den gör det, men att som sticker ut för mig.
We know for, kan det vara Snövit? Nej, det känns inte. Hon hade ju sina dvärgar så att... Old Mother Hubbard. Kanske. Nej, The Turnip. Kanske. Iron Hans. The Grizzly's Beard. Nej. Jag blev inte jättemycket klokare. Hansel och Gretel, nej. Little Boy Blue. Briar Rose. Den ska vi ta sen. Jag ska försöka komma ihåg att den är längst till höger där. Little Jack Horner, nej. Old Mother Goose, kanske. Mary had a little lamb. Without a flock. Om hon bara hade ett får, då hade hon kanske ingen flock. Ska vi chansa på det? Uppenbarligen inte, va? Nej, det var inte rätt. Okej. You become acquainted with the greatest book critic of all time. Och jag hade givetvis inte savat precis. Så vi får gå och göra om allting lite snabbt. Jag ska sava direkt när jag kommer dit sen och vi ska försöka hoppa igenom hennes dialoger lite snabbt också. Men ja, vad fan. Jag hade rätt från 2 först i alla fall. Borde försöka komma ihåg var de var någonstans också. Jag minns ungefär. You see a young woman. I wish I could read this story. No. Ja, visst. All the pretty words. The young woman. So you... The woman. You... With the little girl. Ja, visst. No. Visst. Yes. Absolut. Ja, du är jättefin. Ja, absolut. Tack, ge oss She boken. appraises the black. Tack. You take. Tack. I do not Nej, tack. Ursäkta, det var inte meningen att vara så hetsig mot dig, kära vän. Men, You open the book. yes. Och där har vi den. Vi får väl kanske läsa den också. Nej, den skulle jag läsa. Yes. The girl with no flock will usher away. To the little old man is Those two star-crossed lovers shall be your last guide. Ja, nej, men då är det de 4. Yes. Så, vi börjar med att savea här. Det är väl det viktigaste. Vi kör det i vår main save. Ja. This would appear. Japp. Och jag tror vi hade den här någonstans. Cinderella. Och vad fan hade vi grisarna? The 3 little pigs. Nej men! What? Tryckte jag på fel bok? Oh my god. Ja, kör animationen. Fan vad drygt det här momentet var. Jag tyckte spelet var så jäkla härligt nu den sista tiden, men det här var lite frustrerande måste jag säga. Ja, visst. Jag måste till och med spara ännu närmare här. När vi kommer in på den här bilden här ska jag spara. Och vi kör den. Oh my god. Okej. The 3 little pigs. Är den. Ja, tack. Och vem hade vi sen? Det är det som är den stora frågan nu. Var var vi någonstans? Mary, quite contrary. Jack and Jill had a little. There was an old woman who lived under a hill. Kan det vara hon? Nej. Nej, jag tror aldrig jag kommer fatta vem hon är. Jag tror fan jag får kolla upp det här och så får jag återkomma för att jag menar jag fattar ju vad det är man ska göra så att jag har löst problemet, men sen att jag inte vet vilka de amerikanska sagorna är tycker jag faktiskt inte är så mycket fusk som något annat, så att ja. Ja, jag återkommer när jag har kollat upp det. Så, då har jag kollat upp vad
det var. Och jag hade aldrig någonsin tagit det utan att kolla upp det här. Först ut var det Cinderella, den hade vi där. Sen hade vi de 3 små grisarna där. Sen det här The Girl With No Flock Will Your Way Usher eller något sånt. Det är en bok som heter Little Bo Peep. Jag har aldrig hört talas om det. Vet inte vad det är för någonting. Så vi får leta efter Little Bo Peep. Så när det här, jag hade kunnat sitta här i, ja visst, klicka mig trial and error fram, men det hade tagit 15 000 år ungefär. Jag vet inte ens vilken bok det ens är om man skulle översätta till svenska. Tänkte om det kanske är större böcker allihopa, men det var det ju inte. Eller vad säger jag? 3 små grisarna var det inte. Var har vi dig? Kom igen, kom igen. Det lär vara den sista jag passerar över här också. Där har vi Rumpelstiltskin, det ska jag komma ihåg senare. Det har jag sagt tidigare, jag ska försöka komma ihåg det också. Aha, var har vi den? Nej, snart. Kanske. Säg inte att det är den sista jag kommer att passera här. Det är där, Little Bo Peep. Den. Som sagt, jag har ingen aning om vad det är för bok. Sen hade vi Rumpelstiltskin. Den kunde vi på egen hand. Sen var det en ledtråd till, så det var en 5:e. Och det var tydligen These Two Starstruck Lovers och något sånt. Är ju Romeo och Julia. Den visste jag inte att den var en av dem. Och den borde väl vara här uppe bland Shakespeare-verken. Om jag tänker rätt, ja. Där har vi den. Yay! Och sen dyker det upp en bok där. Okej, kan vi röra vid den nu bara, eller? You've located the correct book. You pluck it from the shelf and read its title, Treasure Island. What is this? There seems to be a lock binding the cover shut. The keyhole requires a small, thin key. Ja, lyckligtvis så har jag ju fått en nyckel precis. Men låt mig spara här så vi slipper göra om det momentet någonsin. Thank you. Vill du ha boken förresten? Eller ska vi öppna den? Så hon har något mer att säga. How do you feel about what the Count has done to you? I am not sure. I suppose I should be grateful. Grateful? Yes. If he had left me as I was, I would have faced the same danger that claimed the lives of my parents. The murderers hunt my family still. We will not be completely safe until they are gone. At least I now need not fear anything that prowls by night. True enough. And if you can avoid daylight altogether for the rest of eternity, you will be fine. Han lät lite ironisk / sarkastisk där. Och vilket stort huvud han fick när min muspekare är precis där. Han ser så som har stort bobblehead. Och hon också. Ja, men ska vi... kan ju säga för att vi kan öppna den själva först. Ja. Om vi greppar den. The key fits perfectly into the lock. Indeed. You turn it and hear a soft click. The book is now open. Jag vet inte vad vi ska med boken till egentligen, men det här pusslet bara fanns här, så varför inte? Skimming through the book, you find that a map has been sketched onto the last page. Close scrutiny reveals it is a top-down layout of the castle and its surrounding grounds. According to this, the tiara has been buried near one of the graves. You shudder, hoping that this is not going to be a case of digging all night while trying to avoid unearthed zombies. There is also a small piece of writing near the bottom.
A date of fate can be found with a first, a second, and a double of nothing. What? Det kommer inte jag ihåg, men det lät som en tydlig ledtråd till någonting i alla fall. Vi kan inte göra något mer med nyckeln, va? It feels like it looks. Ja. According to this, the tiara has been buried near one of the graves. There is something written near the bottom. A date of fate can be found with a first, a second, and a double of nothing. A date of fate. Det känns som att det är typ en kod eller något sånt. För att man inte kan frysa bilden på... According to, there is something written near the bottom. A date of fate can be found with a first, a second, and a double of nothing. A first, a second and a double of nothing. Vad fan innebär det? There is something written near the bottom. A date of fate can be found with a first, a second, and a double of nothing. Ja, det kanske blir tydligare sen när vi... Some children's storybooks have been stacked on. Kanske blir tydligare när vi You don't väl... have time to browse through books at the moment. Okej, nej, jag tror vi är klara här. Har du något mer att säga förresten? You have nothing else to. Nej, tydligen inte. Nej, då får vi väl bara bege oss I ut. wish only one thing as payment for helping you find that book. Of course. Would you be so kind as to take this bracelet and place it on my mother's grave? I believe she wanted me to have it while I was alive. Now, it seems no longer appropriate to keep it. Thank you. I must retire now. It will not be long before sunrise. Good night, Graham. Good night, Anastasia. Om jag hade varit Graham så hade jag kanske slutat leta efter min kärlek redan här och pratat lite mer med Anastasia. Hon verkar ju trevlig och om hon nu har mognat på rätt sätt så det är ett litet barn inombords så verkar det ju vara en synd tanke, men om det inte är så ska vi inte prata mer om det. Vi ska titta mer på det här bracelet kanske. The bracelet looks like it would fit a small wrist. It is a circlet of diamonds surrounded by beautiful sapphires. You run your finger over the jewels. If Daventry didn't have a chest that is forever filled with gold, you would be tempted to look for a pawn shop right now. Han låter helt kriminell när han säger så. Men ja, vi ska väl se för de ghosten eller golarna är kvar här ute nu. Undrar om vi får gå tillbaka in igen, det får vi nog. Har vi gått till höger någon gång? Kommer vi bara tillbaka ut mot havet då? Nej, vi kunde inte ens gå dit, så att då gör vi inte det. Och jag skulle savea att den gick in på bilden ens. Jag ska bara gå tillbaka och savea så vi slipper göra om allting. Jag är rädd att de dödar mig bara kliver in där. Så, nu kan vi experimentera lite mer. As you step further into the cemetery, you suddenly find Nej, de bara attackerar mig direkt ju. the ethereal spirits drain the life force right out of your body. You tup with the spirits and find only. Jaha, var det en ledtråd då? A first, a second and a double of nothing. Det ger mig ingen direkt ledtråd här faktiskt. Har vi någonting vi kan utnyttja? As you step further, Nej. you suddenly. The ethereal spirits drain the. You tup with the spirits and find. Jag har fan ingen aning om hur jag ska ta mig vidare här, men jag tänker inte ge upp givetvis inte. Men ska vi fundera lite? Det känns som det var en ledtråd. A first, the second and double. The ghosts waver, as if being threatened by even the slightest breeze, yet something holds them in place. It may be nothing more than an intensely strong determination or sense of purpose that keeps the spirits anchored to this world. Och bara jag tittar på de här gravstenarna så gick han in ju, vilket jag inte vill. Får vi inte titta någonstans?
Kanske. Kitty, 1500 to 1510. Sudden did the illness come upon sweet Kitty, no longer young. There is nothing more that can be done. Her lives are up. She's had her fun. As you step further into the cemetery, you can... Eller vad sa han? Your status as king is marred only by the still lingering single tag. Kitty, 15... Okej, kan vi kanske smyga och sakta in här då? You suddenly find yourself... Nej, jag kan inte springa därifrån heller. The ethereal... You tup with the spirits and find... Ja, det här var lite lut. Har vi kvar vår cloak som vi kan ta på oss? Nej. Vill de äta mat kanske? Jag vet inte. The ghosts are not interested in that. Nej, det var de tydligen inte. Men vi kan ha något annat. Vi ger dem... Testar jag det förresten? As you hold up the bracelet, the ghosts seem to relax slightly. You wonder if it is now safe to approach them and enter the cemetery. Ja, det undrar jag faktiskt. Är det? Okej. Lord Herbert and Lady Lillian, 1646 to 1668, loving parents of Anastasia, beloved son and daughter-in-law of Count Caldor and Countess Lavidia, our enemies be warned, their untimely deaths shall be avenged. Och jag får förmoda att det är varulvarna eller wolfen, vargarna, som har dödat föräldrarna. Är detta föräldrar? Spöken? Detta är nu hennes föräldrar. You place the bracelet on the grave. It immediately sinks down into the earth. The ghosts do not respond at first. Then one of them drifts toward you. Jag tror inte hon attackerar mig den gången. It nods, almost sadly. The ghost seems to want to say something but appears unable. Its face, though transparent and hazy, is lined with grief and torment. Its facial features waver into focus. The ghost is female. We understand that our daughter will never be joining us now. No longer do we need wait for her. Now we journey to the realm of the dead, where its lord waits to judge us. Farewell. Jäklar vad coola de You ser ut. bow your head and cross your heart out of respect. While looking downward, you notice that a beautiful gold ring now lies at your feet. Ja, där ligger fan ta mig något litet där. You lift the gold ring from the ground and carefully place it in your pocket. Men det är fortfarande inte det som är tiaran, så att... It is a gold wedding band. A perfect circle. Känns som vi kanske ska sätta i den där. Men jag har ingen anledning att göra det än, så att låt oss inte göra det. Låt oss däremot savea så att vi har det gjort. Ja, okej, så det var hennes föräldrar. Ja, det tog mig lite stund att förstå det. Men å andra sidan så equippade man ju nästan braceletet direkt när man gick ut från biblioteket där man var med Anastasia innan. Så det var väl ändå lite logiskt att man skulle använda det faktiskt. Så att de inte gör det... Ja, Lord Herbert and Lady Lily. Ja, samma text där. Mary Ann Drinkwater, 1230 to 1266. They had traveled safely for many a day until crossing a bridge along their way. She lost her balance and fell to her fate. He tried to save her, but it was too late. Yeah. Douglas Buckmaster, 995 to 1020. The noise, said he, is far too loud, as he discerned the maddened crowd. The mob broke in, then he did scream, I'd rather this a sight unseen. They strung him up from toe to head, and as for after, enough's been said. De här var inte lika humoristiska som de som var på kyrkogården inne i Kolyma. Susanna Somnia, 1195 to 1265. He had put her to bed after she'd had supper,
but forgot next morning to stir and wake up her. Okej, så hon vaknade aldrig. Ja, deras namn hade ju lite med deras dödsfall att göra i alla fall, men utöver det så var de ju lite Samuel, you believe, 1255 to 1300. This young man sought to be holy, to save himself from being lowly. He joined the hood and wore their cloth, eventually died from professional sloth. Ja, okej, där de var väl lite underhållande då, måste jag säga. Black adder, with many a cunning plan. Black adder, you horrid little man. BBC 1983. Ja, för er som gillar, vad heter den, svart orm på svenska med Ron Atkins. Heter han så? Ja, någonting sånt heter han. Ja, vad är det vi letar efter nu? Vi letar efter en tiara fortfarande. This grave is centrally located within the cemetery. A stone gargoyle rests atop it. You see the name on the headstone and swallow hard. It says Count Kaldar. Died 1646. Though you did not think it possible, you suddenly feel a lot colder. Mhm. You'd rather not. Okej. Jaha, kan vi... Det känns som att vi inte kan gå längre här, va? Jag tror vi ska lösa någonting här inne med oss. Eller? Ja, det är ingenting där. Kan vi gå in där kanske? Det ser ut som att det är en öppning in här, men det verkar inte riktigt som det är. Är det någonting hit här då? Kanske? Nej. Most of these tombs are the final resting places of past counts of Kalima and their families. They are all securely locked. Most of these tombs... Nähä, okej, men om den är centrerad så skulle vi på... låt säga att vi ska klicka på gravar. Nummer 1, nummer 2 kanske. Och sen 2 gånger ingenting. Double nothing. Show some respect for the deceased, Graham. Show some... Okej, vi ska inte klicka på gravarna. The date... okej, vänta här. Date of fate. Okej. Vi ska titta på datumen på de som har gått bort ju. Ska vi se om vi hittar något. Samuel, you believe, 1255 to 1300. This young man sought to be holy, to save himself from being lowly. Fan, då måste jag bara läsa den nu när jag nog vet vad vi letar efter. According to this, there is something written near the bottom. A date of fate can be found with a first, a second, and a double of nothing. A first, a second and a double of nothing. Okej, en 1, 2 och sen en 8 och en 8 kanske. Eller nej, 0, 0. 995 to 1020. Nej, inte den. Lord Herbert and Lady Lily. Nej. Kitty, 1500 to 1510. Sudden did the Skulle illness nästan kunna come. vara den, men det var inte det. Jag vill alltså ha 1200, vill att det ska stå på någon. Black Adder, Nej, är det en grav också? Boris and Olga. Huh? There was an old couple named Olga and Stovich, who in truth made quite a nice pair. They lived with each other for many long years, till they wound up in each other's hair. Date of death, 1567. Okej. Alfred Chamberlain, 810 Right. to 810. He'd not seen his first sunrise, felt not the warmth of dawn. All who saw him wept and cried. To this world he'd come stillborn. Count Christopher Evere, 1175 to 1200. The young Evere, his time so near, said he, my dear, lend me your ear. Please do not fear, my life ends here. Där har vi den. Show some respect for the deceased, Graham. Okej. There's no need to use that there.
Okej, vi ska kanske börja gräva istället. I see. Snygg grävanimation. You stop digging when your shovel hits something hard. Ja, och anledningen till att jag grävde här förresten, det var ju för att hans dödsdatum var 1200. A first, a second and a double of nothing. Jag sa 1288, men 88 hade varit oändlighetstecken, vilket är motsatsen till ingenting. Nervously, you reach down, open the coffin, and look inside. En liten box, eller vad är det för något? There is a tin box here. It contains personal items that belong to the coffin's occupant in life. You search through the belongings of the deceased. According to the headstone, they belong to a Count Christopher Evere. After some tentative searching, you find a parchment. It appears to be the last will and testament of Larman Odnarb, healer. This isn't right. You run your eyes over the parchment. It's dated 1200, the same as the date on the headstone. However, the instructions pertaining to his burial were for Larman to be placed near his family at the church's cemetery. Oh dear. Okej, så okej. Då ska vi tillbaka till Kolyma, till den kyrkan som finns där. Och då var det anledningen till att jag inte kunde göra någonting när vi var på den kyrkogården. Det var ju att vi inte visste vad vi skulle göra. Och nu har vi en spade och vi har någonting att leta efter. Vad heter han? Vera eller något sånt. Ska jag skriva ner det också så jag minns det. Ja, okej, så jag tror vi ska tillbaka till Kolyma nu. Jag tror vi ska spara också så vi slipper göra om allt det här i alla fall. Ja, det verkar inte som vi kunde göra någonting mer där. Frågan om jag behöver gå in och prata med dem. Det är kanske lika bra så att vi inte gör något misstag att vi lämnar ön utan att ha gjort det vi skulle göra. Kan jag tänka mig. Eventuellt behöver vi inte göra detta, men okej. This is just... Vad fan har de tagit vägen? Har de gått och lagt sig ner i sin kista? Kanske. Keep on. You peer into the ornate coffin. There is nothing else. Nähä, vad fasiken har de tagit vägen då? Hello, Rotty. Oops, det var inte meningen. Nej, men försvinn. Han är nära på att gå ut för kanter hela tiden. Jag tror han är lite småtoppad. Fortsätt. Nähä, då behöver vi nog inte ha deras tillstånd för att be oss vidare. Så vet jag inte om de har gått tillbaka till biblioteket eller någon annanstans. Men jag tror bara vi ber oss tillbaka till kyrkan. Frågan är om han bara vill gå tillbaka där nu. Det återstår klart att se. Och jag tror vår sockerbit kanske gäller fortfarande. Jag hoppas att vi inte sticker oss här. Nej, det verkar vara okej. The boatman has nothing more to say. Okej. Kan vi bara kliva på båten? Har You vi climb betalat back nu into då? the decrepit rowboat, and the shrouded ghoul ferries you back across the lake. Yes. Nu minns jag inte om vi var tvungna att gå samma väg tillbaka. För jag har inte de papirerna här. Har jag det? Nej. Shit. Vad fan har jag dem? Oh my god, så har inte jag slängt dem. Ja, vi får se. Han kanske går... fan, jag måste ändå hitta tillbaka. Ja, jag har ju dem i och för sig i textbok här. Och jag blir nervös. Okej, han gick ut där i alla fall. Ja, då får vi skriva upp dem sen igen bara. Så till kyrkan ska vi. Jag vet inte, det finns säkerligen smidigare sätt att gå dit på kanske. Men ja, det känns smidigt nog.
Nej, jag undrar om han är sugen på att gå till kyrkan överhuvudtaget nu, eller om han kommer säga no, dit går jag inte igen. Den har vi väl precis in till höger här. Ja, nej, jag tog nog ett ganska smidigt håll hit ändå. All right, han ville gå dit i alla fall. Jag undrar om det kommer bli någon Your heart fighting eller beats sånt här. faster and faster as you push on the handle of the church door. It opens and you nervously step inside. Oj. Låt dem oss köra en... vi kör en... Så. This place of worship has changed somewhat since you were here last. Now it would appear to be a place of ritual, and that sermons have little to do with anything. You already have a candle. Det är sant. You'd rather not touch the symbol, as you don't like to think how it may have been used. Evidently, someone stands at the center of the symbol, as you can see some hair on that part of the floor. Alltså är det munkar som ligger här, eller är det kåpor, eller vad ska det föreställa? There are a number of brown robes on the floor, similar to the one worn by the monk you met earlier. Okej, då kan jag tänka mig att de gör den här ritualen så blir de vargar eller varulvar eller något sånt kanske. The crucifix has been removed from its original place of prominence and now leans at a careless angle against the wall. Det är intressant att de tvunget ska vara munkar när de typ hatar kristendomen eller religion eller vad man ska säga. You see a book sitting on the altar. It appears old and worn. Let us read it. You look over the book. It is a journal written by Lowolf, head monk of the Church of Kalima. Flipping through it, you see a paragraph with a name you recognize. It is frustrating as always dealing with Count Kaldar and his ilk. He is just like his father, perhaps even worse. He insists that Kalima be pushed forward to enlighten the peasantry. Can he not see that this path leads to ruin? How can the people retain their moral goodness if their minds are filled with knowledge of the wider world and all of its sin? You turn a few more pages and choose another interesting-looking paragraph. I'm quite convinced that Kaldar is so blinded by his so-called vision for Kalima that he cannot see the folly of his intentions. And yet he is the Lord of Kalima. To publicly refute him would create confusion and anger in the people. I'm a man of patience, the greatest gift his grace has granted me. Perhaps time will settle this young lord's idealism and grant him sense in the process. The journal largely contains many entries of similar types and of daily matters of a monk's life. You are about to replace the journal where you found it, but your eye catches a most peculiar passage. A wonderment was discovered in the forest this night. The spirits of the wild, long thought to be only of legend, appeared to us and saw fit to grant my brethren and I the most blessed of gifts. Such power we now have. Our forms can be abandoned in favor of any other, and I am to be their leader, their most powerful. They are bound to me inextricably. The spirits have made promises of greater things to come for us. Oh, it fills me with such longing. The endless possibilities. What we will achieve with our abilities. I am restless. I must leave for a time. The moon is full, and I feel the urge to join my pack as they run. Perhaps we will hunt. Perhaps we will kill. My mind is now clear, and I know the path before us. It is a path that shall lead us to greatness, and it will begin with the destruction of our nemesis. But now, I no longer have the patience to write. I must run. I must hunt. I must... Ska vi se, vad sa han? Att de kunde byta till vilken skepnad som helst. Blessed of gifts, such power now have. Our forms the can be... The passage ends abruptly. Though there are many pages left to be written on, it is evident that the final passage was written a number of years ago. How strange. You replace the journal, putting it back where you found it.
Jag tänker inte gå igenom allt igen, men det verkar som att de kunde byta till vilken skepnad som helst, eller att de bara kunde byta till hund. Jag vet inte riktigt, det låter det vara lite osagt. Så då får vi nog ta och läsa dessa igen, ja. Lester Williamson, 13. Nope. Rarlap Niven, 9. Nope. Rebecca Twintle. Nej. Gulash Thompson. Inte Gulash heller. Larman Odnarb, 1175 to 1200. Dear old Larman was a healer, cured many a deadly fever. One he caught that bitter day, healed not himself and passed away. Jag tror inte jag läste alla dessa stenarna tidigare, men det spelar klart ingen roll för att vi hittade den i alla fall. Det var 1200 också, precis som det skulle vara. Och jag tycker jag minns det namnet Ordnab eller vad det var. Undrar om jag kan gräva upp fler gravar. Jag måste testa det sen. Om inte spaden går sönder You nu. stop digging when your shovel hits something hard. With bated breath, you open the box. There it is, the tiara. Yes, indeed. As you retrieve the tiara from its final resting place, you let out a loud, relieved sigh. You feel as if the coming sunrise will be the most glorious sight you will ever behold, considering how close you were to never seeing another again. Now don't delay, you still have to get it back to the castle. Oops. You freeze as a wolf's howl sends shivers down your spine. You force yourself to turn and face nothing. Your anxiety must be causing you to hear things. Okej. Det är lite små ljud som låter i bakgrunden. Jag tycker det är jätteskumt. Måste bara se om jag kan gräva upp fler gravar. You have no reason to dig. Det kunde jag minsann. You become acquainted with your new roommate. You will both be spending a lot of time together. Okej. Ja, det var ju lite kul så att man inte bara chansar på vilken man ska gräva. Ja, det var ju faktiskt It trevligt. is likely that only the most devout believers have been buried in there. You have about as much in... Ja, just det. Ja, nej men okej. Ja, då får vi väl helt enkelt bege oss tillbaka till slottet. Men jag tror faktiskt att jag avslutar detta avsnittet här. Jag vet inte hur pass nära slutet vi är. Vi har kanske en bra bit kvar faktiskt. Jag trodde eventuellt att vi var närmare än vad vi nog är. Men om man tittar på poängen som jag tänkte säga i början av avsnittet nu, men nu blir avbruten av någon liten dialog. Så är det ju, ja, en bit kvar i alla fall. Nu vet jag inte hur mycket jag har missat här, så där kanske, jag kanske har missat 50 poäng, så jag är kanske precis bara i väldigt, väldigt nära slutet. Men det får vi spara till nästa avsnitt. Och skulle det bli väldigt, väldigt kort så kanske jag lägger det till här. Men skulle det bli ett normalt avsnitt så fortsätter vi därifrån. Ja, så var vi tåra i alla fall och ja, klarar väl av det vi satt oss för i detta avsnittet. Lite omständliga pussel där inledningsvis, men sen kom det tillbaka till den gamla härliga stämningen igen. Så till nästa gång, får ni ha det så bra, så ses vi då. Hej!